Det funkar rätt bra, då 486 funkar och 3. Det kom aldrig. Nej, det gjorde han inte. Det är processorn går fint där bak också. Den gör det. Jag tycker det, men då, problemet är väl att ingen bryr sig. Men de flyter på ganska okej i alla fall, eller? Jag är ju van, va? Jag har på ett tag så här. Man lär sig vilka som kommer och vilka. Nej, den sats bra till söndag bak också. Nej. Ja, det var lite mysigare. Han var vem? Mattias, han som åkte med den här till elverket. Ja, just det. Ja. Hör han ändå dit då? Ja, han det är bra. Där och sa det. Det hörs jävligt bra hit upp till Bodare. Det bor han på under 8:e våningen någonting där uppe i alla fall. Men det är bra, det tycker jag. Då har du lyckats. Det var bra tryck på ett. Det är därför vi kan funka här. Ja, det här behöver inte vara så nära. Det hörs ändå. Ja, men det är en bra, det är ett bra betyg alltså. Så hade vi tryckt hand i sömnen. Men publiken som kom var väl rätt okej i alla fall, va? Ja, det får vi nog lov att säga, va? Ja, det var väl släkt och anhöriga och närmsta sörjande som vi brukar säga inom branschen. Det skulle man kunna säga. Vi som har beordrat då här. Kan han krypa undan också, några gånger? Det är för du gör det där, för du har ju så kryp för det.